tycker vi om bankerna då? Ja. Vad vi tycker om bankerna? Ja, vi tycker absolut inte om att bankerna får skapa pengar. Ingenting egentligen. Det här med fractional reserve banking och sådär. Du vet. Det är till och med lending. Ja, ja. Och systemet som det funkar är helt jävla sjukt egentligen. Om vi tänker på vår miljö och vi tänker på vår framtid och våra barn och så vidare. Så absolut är det ett sjukt system vi är inne i och sådär. Och dessutom så gynnar det bara de rika personerna, ja, om vi säger så. För de tar ränta på någonting som de inte har egentligen. Det är ju så. Idag har jag min Hillary for Prison t-shirt här. Igår hade jag Obama och stod Tyrant här. Och så är vi då på en liten subkultur. De tror de är så tuffa hårdrockarna. Men de kikar, du vet, det är rätt mallat det också. Det går bra med ett litet monster och ett litet upp och nedvänt kors. Men att sätta Obama som tyrann sminkar till Jokern, ja, det kliar inte alla. Vi måste resa oss tillsammans mot bankerna. Absolut. Vi måste lägga ideologi, religion och sånt trams åt sidan. Absolut. Och enas om vårt gemensamma problem. Så är det. Och det är det de inte vill att vi ska göra. Det är därför vi blir bortkastade här nu av ordningsvakterna. Jag vet om varför det fria har så svårt att prata med politiker. För alla vet om att ni är intellektuellt ett hot mot dem, om man säger så. Det är så. Ja, det är... Ni är för smarta, eller vi kanske jag ska säga. Han säger att det är olagligt att dela ut den. Att det bryter mot någon lag. Är det ett politiskt budskap som får man göra? Men det är inget politiskt budskap. Det är ren samhällsinformation. Om det är någonting olagligt i texten så vill jag gärna veta det. Men då är det ju klart att jag skulle inte trycka upp någonting som är olagligt att dela ut den. Han bryr sig inte. Det är sken. Så ja. Det heter skenmedia, inte mainstreammedia. Ja, och hela vårt politiska system är en chimär liksom. Absolut, ja. Ja, lite känsloreaktioner överallt. Ja, vi får väl anta att man... Tja, kolla på den här. Vad är det där då? Det handlar om bankerna. De lurar oss. Det är egentligen demokrati. Det är en diktatur vi lever i. Tyvärr. Visst är det så? Vi kanske får bort lite av de här höjdarna då, som sitter och styr allt. Ja, det är så. Det är regeringen, för det är faktiskt multimiljonärerna som styr oss. Hela tiden, så är det. Och det är de som behöver öka på med humankapital utifrån för att hålla igång sitt banksystem. Mm, det är bankerna vi måste adressera, och det är inget av de politiska partierna som gör det av en given anledning. Det är Wallenberg som kontrollerar hela det politiska spektrat. Wallenberg, ja. Och vi kan lägga på vår skit i rösten, så hade det nästan varit bättre liksom. Ja, det är det. Det är enda sättet att visa fuck you till etablissemanget. Ja, ja, det är det. Men vi måste få bort de här sossarna som sitter, för de är så jävla rövsäkert av Wallenbergarna så att det är hemskt. Ja, ja. Stefan Löfven kommer ju direkt från det militärindustriella komplexet. Han satt ju som, vet du, fackpamp på BAE Hägglunds. Ja, han har ju suttit och förhandlat med Wallenberg direkt, så öga mot öga liksom. Ja. Ja, och sen blir han statsminister. Ja. Ja, han är ju Wallenbergs hund och ingenting annat liksom. Precis, det är ju det de vill ha. Ja, ja. Alltså, militära bedömare säger att du behöver B2-bombare för att kunna slå ut flygfält. Ja. Och då köpte han Raytheon-aktier precis innan han skjutit de Hawk-missiler som inte gjorde någon verkan i mål. Det är som att skjuta 9 mm på en stridsvagn. Och sen efteråt så visar det sig att Theresa Mays man, han sitter i Capital Group som största investerare i BAE Systems. Så nu blev det en diskussion om krigsindustrin. Men det är ju det som är grejen. Det är ju who benefits och follow the money som gäller. Och det har vi ju ingen i skenmedia som gör. Nej, så. Skenmedia, ja. Ja, det är ju mitt eget påfund.
Ja. Men nu kommer det ju att sprida sig. Ja, men... Jag lekar alla mainstream-media, jag lekar alla gammel-media, men det är sken-media. Ja, det är egentligen inte journalistik, utan det är vilseledning. Absolut, på högsta nivå. Ja. Ibland är det sant det de säger, men de viktiga pusselbitarna är ju alltid borta. Ja, exakt. Varenda jävla gång. De utelämnar de viktigaste procenten, ja. Och djävulen gömmer sig i detaljerna. Något av det mest spännande man kan gå ut på YouTube och göra är att skriva Kennedy Conspiracy Speech. 5 minuter som visar var landet ligger, och det visste han 63. Känner väl till det. Nu börjar vi komma i kapp här, va? Och även Eisenhower säger ju på 50-talet att det militärindustriella komplexet, ja, utgör en spår. Men det är inte lika tydligt, för då undrar vi vad det är och så vidare. Men, ja, men Kennedys tal där, det borde ju... Och vår egen statsminister satt ju i tingsrätten igår, och han jobbar ju som vapenlobbyist för Wallenberg, B.J. Hägglunds, innan han blev... Han visste man ju skulle bli statsminister 2013, för han åkte på Bilderberg, sen satt han ju där 2014, det är inga konstigheter. Och han åkte dit med familjen? Wallenberg varje år. Ja. Men that goes without saying.